vid är ni redan om ni kom tillbaks, då är det var nog inte så farligt. Så grisar behöver omsorg. De behöver faktiskt lite kärlek och lite vänskap. Får de det, behöver de faktiskt inte antibiotika. Och den svenska grisuppfödningsformen är faktiskt bäst i världen. Än så länge i alla fall. Använder minst antibiotika av alla. Hejsan! Oj, ja. Det där är mina ben.